Geschäft. Pengar ifrån den bruna, alla vet vad jag är. Vad fan håller du på med? Du ska ju för fan källsortera, din dumma jävel. Är vad fan det roligt att du är? Ja, jag källsorterar! Det är för fan batterier och skit här inne, du kan för fan... Källsortera, sluta! Källsortera! Vet du vad det är det? Två självbomber! Välkommen tillbaka till en helt ny episod av Kristoffer Berg och Jakob Bergs YouTube-kanal Bröderna Berg. Du, jag försökte säga Popping Brother med dig, men du fortsätter ju skrika. Ja, jag vet, men det kallas för wheela. Okej. Okay. Fan, vad det luktar köttkonserter på burken. Ja, det är vidrigt där. Ja, det är det. Idag ska vi köra en, vet du det? Svara eller svälj. Svara eller svälj, ja. Så var sjukt äckliga grejer framför oss här nu. Ja. Och man kommer få svara på en fråga. Antingen svarar du, eller så väljer du inte att svara. Så det här är riktigt jävla konstiga frågor. Ja. Är det ju. Så att... Väljer du att inte svara så måste du dricka något utav det här. Ja, och det vi har på bordet framför oss är älgpiss, tjurhjärta, död människa. Nej, men vi har... Då ska vi se. Den här jäveln. Där är vitvinsvinäger och mjölk. Oh, fy fan. Där har vi stark sås, mjölk och majonnäs. Ja, bra. Där har vi tonfiskspa och öl. Ja, men för fan! Och sen båda har vi de hatar ju fisk då. Så. Sen har vi någon liten jävla köttkonservburk. Ja, jag vet inte ens vad det är. Fan, vad fan det är. Det luktar ju röv om det. Det luktar ju för fan röv, ja. Det luktar ju dåligt jävla öra. Men i alla fall, och Amanda Strand och Felicia Aveklev kommer inte medverka i den här videon. För nej. Att de ligger nämligen ihopsydda i ett litet tält någonstans. Heter det inte NG-houset? Ja, NG-house. Och det är ju inte, alltså NG brukar man också säga enjoy. Liksom att man ska njuta av det där huset. Och det kan man ju säga. Eller vad sa du? Ja, enjoy inte. Men i alla fall, den här videon är också ett litet samarbete faktiskt med pvobutiken.se. Riktigt nice här alltså. Ja. Och vi har fått lite kosttillskott hemskickade till oss, alltså PVOs då, och lite shakers och sånt. Och vi tränar ju, och ja, Jacke tränar lite halvdåligt just nu, ja. Men jag tränar ju. Men det är bra push, nu kan jag börja igen. Ja, och jag är beroende av centralstimulantia, så att det är någonting för mig att ha det här. Och nu kommer folk, vadå centralstimulantia, då snackar vi koffein och skit. Mm. Och använder ni koden BRÖDERNABERG10 så får ni 10% rabatt på hela sortimentet, och det kan ju faktiskt vara bra. Ja, så in och köp, ni som är sugna. Ja, för köper ni så kan vi leva med, så ni vet det. Men i alla fall, har vi man tänker... råd att tanka bilen idag? Ja, då har man råd att ta sig hem och ta sig till jobbet på måndag. Ja. Men vad fan, brorsan, helt seriöst, ska vi dra igång den här jävla skitchen? Vi drar igång, och jag kan säga så här att jag tror att jag kommer svara ärligt på den där frågan. Jag vill inte dricka något av det här. Jag säger så, farsan sa när han låg i lumpen 98. Man går ju för fan över vänner för att stapla upp liken. Jag skiter om jag hugger honom i ryggen. Någon bara, vi är inte kompisar längre. Så. Ja, farsan 87, rätt åt i snut jävla. Ja, farsan 89, när han låg och sov i en snödriva och snuten kom och skulle lyfta upp en, farsan bara vart fyllecell direkt. Det gjorde han faktiskt. Nej, men han slår sönder en uteliggare så tar han spritflaskan, men den kan vi ta en annan lite för. Ja, det kommer jag. Yes, vi kör igång. Det gör vi. Då gör jag så här. Ho, let's go. Ho, ho, ho. Kristoffer då, du älskar ju fisk. Eller inte. Så jag tänker att du ska få dricka den här. Tonfiskbar. Ja. Ja. Och sen så ställer jag frågan, vad är ditt telefonnummer? Ja, det kan ju inte dela ut, det förstår du ju själv. Drick då. Alltså, vad fan är det där? Det där är ju fusken. Nej, det är det. Brukta. Det är ju en sunkigt underlev. Det här är ju nersprutat och skit. Mm. Mm. Ja, får du slicka en normus eller? Och där är det, och köttkonserver och skit med dem. Ja, nästa. Okej, okay, Jacke. Okej. Okay. Du ska dricka vitvinsvinäger och mjölk. Mm. Och då ställer jag en fråga till dig. Ställ. Vad är din största hemlighet som du aldrig har berättat för någon? Fram med hemligheten där, homo. Ingen vet. Ingen vet, inte ett farsan vet den. Då är det riktigt jävla. Det är knappt att du vet om den. Så hemlig är den. Alltså det där var jättesvårt alltså.
Min största hemlighet? Ja. Jag kan inte svara på den. Kan inte. Ja, då måste du dricka. Jag kan säga såhär, det är kräkreflex på det där. Alltså helt seriöst, den jävla shotgun-size-burken som står där, den luktar ju röd. Nu har vi spray på såhär. Fy fan! Helt seriöst! Den där jävla köttkonservburken, helt, den luktar ju ut som ett, det är ett könshus. Ja. Jag skjuter det så. Ja, jag skiter inte, jag bränner alla, jag avslöjar allting om mig själv. Jag kommer, ja. Kristoffer! Nej, det är köttkonservburken, jag spyr! Han ska äta den här. Och det ska vara en sked av den. Ja, det kan du fet glömma. Nu ställer jag frågan. Ja. Vem är den otrevligaste kreatören du någonsin träffat för och efter namn? Den otrevligaste? Den kaxigaste jäveln som finns på hela plattformen. Ja, kaxigaste jäveln på hela plattformen, Bianca Ingrosso! Ja, du, Ingrosso, jag kan säga så här, du kan skriva dina jävla letters och skit, men jag kommer göra med dem. Och sen smuggla in dem och sen fullt med bensin då, och hela käften brinner så det är som en stor fucking vulkan. Ja, så. Gör väl inte twist på det då? Ja. Kristoffer, välj vad din brorsa ska dricka. Ah, han ska dricka tonfiskspatare, ja. För det kommer han spej på. Alltså, nej, jag är helt seriös. Jag tror, jag är seriös, jag har fortfarande kvällningar. Jag tror det där var värre än det där alltså. Alltså köttburken, den står ju lukta. Alltså ni kan inte fatta hur mycket den här dåliga köttburken luktar. Nej, det här är ingenting för oss. Nej, det här är ingenting vi brukar. Nej, det här är ju något såhär specialkontent bara för att det är fredag och att Jacka har fått lön ifrån sociala. Då är det bara för att vi ska fira. Jag har fått lön, jag får såhär matkuponger. Ja, så du får kalla på post och så. Ja, och då kör vi. Nu kör vi. Jacke, du ska alltså dricka tonfiskbadet. Ja. Beskriv ett bra ligg i detalj. Och tänk bra på censurerat nu, brorsan, att det inte... Okej. Ta fina ord! Ett bra ligg där liksom när man ligger och kollar på film, man börjar mysa lite. Mm. Det blir lite pill utanför jeansen, så att säga. Så. Och ja, man börjar ta lite på varandra och det börjar med ett förspel, antingen sulta eller slicka helt enkelt. Mm. Och sen när du har gjort det så är det bara pang på. Okej. Okay. Slita upp dem med dagis där, inga problem. Okej. Okay. Mm. Ja, men det är ett godkänt svar, må jag säga. Mm. Ja. Fan vad bra, brorsan. Riktigt bra. Fan vad stolt jag blir, brorsan. Tack. Tack. Då vill jag, Kristoffer, att du dricker hot såsen. Hot såsen, ja. Den här. Ja. Åh, fy fan. Jag kom med frågan då, för varför ska du hålla på att dra ut på? Det är för fan ingen jävla loppmarknad, för fan. Helt ärligt, jag är aldrig nervös när vi ska spela in mig idag. Nej, men... man är lite svettig nu. Ja, det var. Ja, kör frågan nu då, för fan. Hallå! Beskriv i detalj vad du skulle vilja göra med personen du hatar mest av allt på denna planet. För jag tänker inte dricka, jag är ju helt ärlig. Jag köper en liten sjukvårdssäng. Spänner fast personen där. Okay. Så att... Kanske en realistisk historia också. Okej, okay, jo, men det här är... Jag får tag på en sjukvårdsbrist. Spänner fast personen med stripes så att den inte kan röra sig, så att den ligger så här. Sen tar jag en skalpell, bränner på skalpellen så att den blir jättevarm. Lägger skalpellen emot halsen, drar sakta ner för att öppna upp hela insidan av människan. Tar mina händer, bänder upp så jag ser hjärtat, revbensparti och allting. Flyttar på ena lungan, lyfter upp revbenet, lägger lite PVO och strör i såret så att det blir lite fart på det. Efter det tar jag skalpellen, lyfter upp, snittar halsen, pissar i såret. Det må vara sjukt, men det är ärligt. Ja, det är helt sjukt att du ska flytta lunga och grejer. Men när jag kollade på Michael Myers vs Jason innan så jag fick lite motivation. Ja, den är fan bra. Eller? Ja, den är riktigt bra. Ja, men alltså, nu kanske folk säger så här: are you a serial killer? Seriemördare är när du har dödat fler än tre. Jag har bara dödat två, så jag skulle bara kunna säga two serial killer. Mm. Two serial killer. Ja. Jag har ju inte släppt det här tonfiskspat. Så Jacka, där ska du få dricka. Okej. Okay. Vad är ditt telefonnummer? Vad är det där? Alltså det här är helt sjukt, jag kan inte svara på den så jag får dricka. Jag säger det, okej. Nej, alltså vad fan gör vi en sån här video för? Ja, det här är det sista sån här videon vi gör.
sak. Ska du dricka lite majonnäs idag? Ja, vad händer om du tar ett litet intag? Börjar du känna att magen börjar att svullna? Kör vi. Ja, kör. Kristoffer. Yes. Hur löd det senaste smset du skickade iväg? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag är tyst bara tills jag får telefon. Mitt senaste sms löd så här. The code is 7349, floor 3. Det var för att vi skulle som sagt flytta. Och det är en polack som skulle komma och kolla på lägenheten. Så nu vet alla ungdomar att portkoden är det här in till vårt hyreshus. Men jag säger bara så här. Kommer ni nära och det är privat mark. Direkt. Direkt bara. Ja, men alltså sen kan det bli så att jag tar in i lägenheten. För att jag har ändå ett par grabbar och små flickor som är inlåsta i garderober. Men de har ju, jag matar ju dem och skit. Så jävla farligt är det ju inte. Hette inte någon cyklop Camilla, hon ja, har ett öga. Exakt, hon har ju så här öga som hon kan lägga på penis och skit. Ja, det gör vi. Kör vi nästa. Då tänker jag att vi kör en liten twist på det här, hörni. Åh, oh, fy fan. Okej. Okay. Om ni väljer att inte svara, vi tänker köra lite pest eller kolera. Okej. Okay. Om ni väljer att inte svara, alltså inte kan välja, så kommer ni få dricka. Okej, okay, fan. Oh. Mm. Alltid ha ett ovårdat och fett hår, eller alltid ha fläckar på dina kläder. Den är ju enkel. Ja. Man har ju alltid fläckar på kläderna. Jag spiller ju alltid när jag äter, så jag spiller fan ingen roll. Nej, det fanns fläckar på kläderna hade jag valt i alla fall. Fläckar på kläderna utan tvekan. Alltså det är ju ingen big deal. Jag har liksom spermafläck på brallorna. Jag har ju blod ifrån ett brott på bröstet. Ja. Det är jämnt så här, du vet, när man ska gå ner och tvätta ut och man har det på kallingar. Och de ligger så här dubbelvikt och så fort du ska liksom slänga in dem i tvättmaskinen så får du bara... Ja men fy fan! Och så blir det som ett dammmål typ. Ja farmor, du kollar på den här videon. Sågverk. Okej. Okay. Oh. Alltid ha en blodigel i ögat. Eller snorta upp myror i näsan. Ja, du snortat upp myrorna direkt alltså. Fan, en blodigel. Har du syn på för fan? Man får ju hoppas att inte myrorna sticker så mycket i snoken. För alltså saken är ju att man har ju dragit grejer som kliar igen. Och då snackar vi ju citrullanprylamid. Och det är ju den som finns i C4PVO då. PVO-betycket.se. Kör sista nu då så att det blir klart. Ha sex med din pappa en gång på nationell tv under bästa sändningstid. Eller ha sex med din pappa 75 gånger utan att någon annan får veta. Nej, jag tar ju på sändningstid. En gång. 75 gånger kan du inte hålla på med farsan. Det går ju inte. Nej alltså pappa är ju väl, han är ju välutvecklad dagen. Bara han har 23-24. Slock. Slock. 23-24. Slock. Varför fick inte vi de korvarna? Ja, det är ju fan konstigt där då. Det är helt jävla otroligt. Nej, sändningstid. Ja, sändningstid med farsan. Farsan, jag vet ju att du kollar på våra videos. Så jag kan ju förstå så här nu. Du känner säkert ett förakt. Att vi liksom pratar om dig på det här sättet. Men farsan, en sak så är det jävligt klart. Nästa vecka ska du vara med här. Och då kan jag säga så här. Då ska vi ha rökt både joint innan. Ha en keyboard på bordet. Plus att vi ska ha vapen och torska för illegal verksamhet. Vilken film är det här? Stå med snabbel. Ja, vilken film är det här? Skriv i kommentarsfältet och stå med snabbel så här. Ni hade ju då fel. Så att det är ju bara att dricka. Skojar du eller? Skämtar du? Vad fan vill knulla med sin farsa 75 gånger? Där var den i 47%. Ja, det var så mycket diffning då. Eller diffat. Det är ju fan att inte du ska kunna välja något rätt. Ja, jag tar tonfiskspat alltså. Jag tänker inte dricka det andra alltså. Det där, jag höll på att spy av det där alltså. Det här påminner om när du vet, går upp sakta från smalbenen upp på låren. Och det är riktigt... Ja men Jacky, det är för fan ingen uteliggare du står på. Och det är en riktigt dålig mus. Men det är en jävla Volvo-raggare. Ja, det är en jävla epafjant som utåker också. Pilgrimsbög. Are you afraid, my brother? Ja. Sådär, nu är vi färdiga med den här skiten i alla fall. Och vad skönt det är att slippa det här nu alltså. Ja, nu kanske ni tänker så här. Fan vad kassar ni är på det här. För att vi gör ju aldrig sånt här. Nej, för att det här är inte våran kind of stuff egentligen. Nej, plus att vi är brutalt ärliga. Till skillnad mot de flesta på den här plattformen. Vi vågar ju säga vad vi tycker. Vi vågar ju säga våra åsikter. Vi vågar vara oss själva. Ja, vet vad det värsta vi vet förutom vita riddare och massa jävla strökansånger? Det är PK-eliten. Vet du vad vi gör med PK-eliten brorsan? Kastar upp en burk tändvätska. Och sen så här tänder det då i USA som öppnar upp det. Och sen går tändan i slow motion och sen så filmar Universal där tändan faller. Och det blir en hel jävla majbrasa. Ja. Men i alla fall, det här var det vi hade på att bjuda idag. Hoppas ni tyckte om sketchen också. Vill ni se mer av Ahmed och Jakob? Då tumma upp det här klippet.
Och ni får en jävligt bra fredag allihopa, en jävligt trevlig helg. Så faktiskt ses vi i nästa video, och den kommer på söndag. Yes, ja. Och ser ni till, löser ni att vi kommer på trending igen med det här klippet, så kommer ni få se en sjuk sak på söndag. Yes. Och glöm inte att använda rabattkoden på pvobutiken.se, Bröderna Berg 10. Yes. Bra. Ses också i nästa video! Det gör vi. Hejdå!